Malmökillen Andreas Vinciguerra är tillbaka i Båstad. Den 28-åriga tidigare finalisten i Swedish Open har fått ett av de eftertraktade wildcardsen. Nej, det ska bli kul. Jag har varit här nu några dagar, tittat på Sofia bland annat och varit här tränat med hela svenska gänget. Och vi har förberett oss nu veckan innan, ja, nu veckan innan här, så vi börjar nu på måndag och tisdag, så att, det ska bli kul. Hur är det med tennisformen nu? Jo, det är okej. Det är upp och ner, men just nu känns det ganska bra. Kroppen är hel och så just nu känns det väldigt bra faktiskt. Vad är dina förhoppningar här? Nej, det är som jag sagt till de alla andra, utan jag tar en dag taget och det viktiga för mig att kroppen håller och kan gå in och spela bra tennis. Sen när jag väl är där inne vill jag alltid vinna, men som sagt, jag tar en dag taget och jag hoppas att jag kan spela bra tennis här nästa vecka. Nu precis här så vann danskan Karolina Wozniacki. Vad säger du om hennes insats? Nej, hon är en otroligt duktig tjej. Hon spelar bra och verkar vara en väldigt bra personlighet, trevlig tjej. Så att, jag gläds med hennes framgångar, det är väldigt kul. Och svensk tennis har ju fått sig en uppsving de sista månaderna här. Vad säger du om Robin Söderlings insats, som är en av dem som har bidragit till det? Nej, det är fantastiskt bra. Vi alla vet att han kan spela bra tennis och har väntat lite på att det ska lösna. Så att, det är bra för oss alla att Robin spelar bra. Han är en väldigt bra tennisspelare och vi i svensk tennis behöver en bra spelare igen. Eller en bättre, någon som verkligen tar tag i det och som blir de bästa i världen. Så att, det har bara varit bra för oss alla. Och uppkomlingen är där också. Helsingborgaren Daniel Berta, vad säger du om honom? Nej, det är en bra kille. Han var med i Davis Cup här nu och tränade med oss. Han är en väldigt bra kille, kör hårt och rolig och skön kille. Så att, absolut, det är kul och vi hoppas att han kan komma också, vilket jag tror han kommer göra. Ja, slutligen, hinner du sticka ner och fortera dig på Peppes och de andra festställena här? Nej, det, tyvärr blir det inte så mycket sånt nu. Jag vet inte om det är som man behöver bli gammal eller vad det är, men jag trivs bara så här. Ta det lugnt, träna, umgås med mina vänner och bara ta det lugnt. Och får vi se dig i finalmatch här? Uff, det vet jag. Vi får se om en vecka.